När jag var liten, då var det jättestora tryckpressar under DN-skrapan. Idag ska vi odla mat. Näringsriktig, god mat där istället. 55 patent sitter Plantagon på idag. Efter att ha gjort över 100 000 timmars forskning och utveckling på hur man kan odla energieffektivt, vatteneffektivt, landeffektivt och på alla andra sätt hälsosamt och hållbart i stan. Nu börjar vi i Stockholm. Plantagon City Farm Stockholm är den första underjordanläggningen som vi bygger. Och vi har som mål att bygga 10 i Sverige under de närmsta 3 åren. Statusen i partnerskapet mellan ICA Maxi Lindhagen och Plantagon är ju att vi har under ett år haft diskussioner omkring där. Och det bygger på att det finns en efterfrågan och att det är en affärsmässigt bra produkt. Och det tror vi faktiskt att det här kommer att bli. Det känns riktigt, riktigt bra. Det finns gott om tomma lokaler i våra städer. Som den här källaren på 300 kvadratmeter. Här kommer vi att odla 100 kilo grönsaker per dag på ett mycket resurseffektivt och hållbart sätt. Vi tar ingen jordbruksmark i anspråk. Vi utnyttjar 90% mindre vatten än ett traditionellt växthus. All näring som används i odlingen återvinns. 70% av den energi vi behöver återvinns till borrhållslagren i fastigheten. Med 25 000 medarbetare, alla med någon typ av funktionsnedsättning, då känns det ju extra spännande när Plantagon tillsammans med Samhall ska utbilda 100 stadsbönder fram till 2020. Så nu kan vi göra det här riktigt bra. Vi kan odla otroligt god, näringsrik, bra mat. Nu kommer min favoritkommentar. Vilken basilikakyss. Vi har valt att investera i detta projektet. För vi tror att det är lönsamt, långsiktigt och hållbart. Den första anläggningen är ju redan på gång här i DN-skrapan. Så det är inte av den anledningen som vi gör den här kampanjen. Den är färdigfinansierad och klar och ska vara i drift i första kvartalet 2018. Den här kampanjen, den går ut på att engagera dig och så många andra människor som möjligt i det vi gör. Vi ska bygga 10 anläggningar i Stockholm fram till 2020. Vi tror att det kommer vara en riktigt lönsam affär. Men självklart också samhällsnyttig och bra. Men du borde vara med från början, precis som vi. För det här kommer gå fort. Så, då har ni fått lite mer inblick i vad det projekt som vi arbetar för fullt med och förverkliga i DN-skrapan innebär. Och det ska vara i produktion, full produktion i slutet av mars. Jag har också en presentation här som ska sätta saker lite i perspektiv. Och ja. För att sätta stadsodling i ett större perspektiv och kanske tangera lite vad föregående talare också haft diskussioner om. Att göra världen lite mer hållbar än den är idag. Jag gör en väldigt kort historielektion här. Men 1760 vet nog alla att den industriella revolutionen startade. Och det var första gången som faktiskt välfärd och antalet människor på jorden ökade samtidigt. Det var också första egentliga riktiga industriella reformen, jordbruksreformen som också skedde i England för att faktiskt då föda de människor som fanns på jorden då. Och då var vi ungefär 1 miljard människor på den här planeten. Sen har den industriella utvecklingen då lett till att vi 1927 var 2 miljarder. 1967 när jag föddes, då hade vi fördubblat den siffran till 4 miljarder. Och nu 50 år senare ungefär, då är vi på väg att bli 8 miljarder och 9-10 miljarder. Då. Så det är faktiskt tid för en ny stor industriell jordbruksreform i världen. Och det är stadsodling, för att det traditionella jordbruket räcker helt enkelt inte till för att föda alla människor på jorden framöver. Och då har Plantagon adresserat den här frågan 2008 när Plantagon bildades, och då var man faktiskt den första aktören som överhuvudtaget pratade om industriell produktion av mat. Så att det går med historiens hjälp att säga att Plantagon faktiskt var den som startade den här industrin. Som Hans, grundaren av Plantagon, också sa på filmen här, så har vi utvecklat en egen IPR-portfölj
med ungefär 55 patent. Vi har två demonstrationsprojekt varav ett syns här, och det är en skyskrapa i Linköping där vi då ska bygga ett 60 meter högt kontorshus och i fasaden odla 500 ton mat. Utöver det här så har vi också tagit initiativ till världens första standard för hållbar matproduktion i städer. Och anledningen till det är att det finns inget harmoniserat nätverk för det här. Det finns egentligen ingen disciplin inom hållbar stadsplanering som adresserar just stadsodling. Så det initiativet har nu lett till att ISO globalt faktiskt har tagit till sig det här och inkluderar nu indikatorer för matproduktion i en befintlig standard för hållbar stadsutveckling som heter ISO 37120. Och det innebär att för första gången då att 50 städer världen över faktiskt då måste ta ställning till det. De har signat upp för den här standarden. Det är städer som Los Angeles, Barcelona, Shanghai, och då har man liksom boxat in en helt ny marknadsplats för just det här området då. Den kanske största bedriften som jag själv har fått vara med om, en väldigt häftig resa, det är just det här att etablera en global varumärkesnärvaro. Jag började på Plantagon 2011, men bolaget startade 2008, och sedan dess har det skrivit minst 100 000 artiklar om det här företaget och projekten då som vi driver, kanske framförallt till Linköping. Vi har också mottagit ett antal priser, som många andra. Om man nu har en strategi att etablera ett varumärke i folks huvuden, så är ju priser ett ganska bra sätt att göra det på. Där är ett tillfälle i USA där vi mottog ett miljöpris av kungen i New York. Då blir det väldigt mycket skriverier i Asien. Vi har också mottagit ett pris som en av världens mest 100 innovativa bolag. En lista som de som kommer på den brukar gå bra för. Stadsodling. Varför då? Ja, om man vill göra en stad smartare, så är faktiskt stadsodling en del i det. Och ser man internationellt så är det, det är modernt, det är också stabilt. Om ni kommer ihåg i början av året här, så var det faktiskt lite ont om grönsaker i diskarna för att det blev snö. Det snöade i de södra delarna av Europa, och då fick vi köpa in mat från USA och andra delar av världen och flyga in den, för att det fanns helt enkelt inte. Och sen är det också då väldigt, väldigt hållbart om man jämför med traditionell odling. Jag kan ta vatten som ett exempel. Att odla ett kilo grönsaker på friland, så räknar man att det går åt ungefär 250 liter vatten. Odlar jag i ett system som kallas för hydroponi, med vatten i näringslösning, ett öppet sådant system som man gör i många växthus idag, då kommer man ner i 20 liter vatten. Odlar man i helt slutna system som vi förordar, då kommer man ner till 1 liter vatten. Tar vi de här bilderna från Mellanöstern och så vidare då, som visas tidigare här, så förstår man vad det betyder på en sån marknad. Trender är också något som det här området i princip möter då, i hela världen. Vi har SDG-målen som ju alla länder fokuserar på. Konsumenttrender, något som kanske är starkare än något annat idag, det är att man faktiskt vill veta var maten kommer ifrån, hur den är producerad. Och det är också något som stadsodling i det koncept som vi gör också adresserar. Och sen det som kanske är den största möjliggöraren nu också, det är att tekniken börjar komma fram och det börjar bli ekonomi i det hela. Förut har det nog varit väldigt starkt kopplat till bara sociala och miljömässiga värden, vilket ju inte är helt fel alls. Men om man ska få effekt i det här och öka städers självförsörjningsgrad som vi är ute efter, ja, då måste man ha en industriell approach, och då behöver man ha en ekonomisk hållbar affärsmodell också. Och det gör eller möjliggör den nya tekniken. Här är bara en bild för att ni ska få se vilken otrolig bredd det finns på stadsodling idag. Från hemodlingssystem. IKEA har odlingssystem som de faktiskt har utvecklat efter att varit på besök hos oss. Det vi
adresserar främst i den här industriella produktionen, och då finns det från containrar som inte löser något problem men som ett väldigt bra sätt att komma igång snabbt. Från höglagersystem som man kan sätta in i matvarubutiker som vi bland annat tittar på med ICA. Till då den här källarformatet där vi då kommer till det sen har en lite mer industriell produktion som faktiskt påverkar en stats självförsörjningsgrad. Och sen har vi då de här jätteprojekten då som Linköpingsprojektet symboliserar där vi förutom produktion av mat också har ett symbiotiskt system där vi kopplar ihop den fabriken med en biogasanläggning i Linköping och deras avfallshanteringsfabrik Gärstadverket. Det här såg ni flyktigt på filmen då, men det är en källare tre våningar under jord där det då är 300 kvadratmeter golvyta och där vi får ut 600 kvadratmeter odlingsbar yta. Och där vi har bland annat en avancerad klimatanläggning som måste ta hand om 2400 liter vatten, avfukta det. Det är 600 armaturer där nere som genererar en massa värme också. Den måste man leda bort och inte slänga då, utan det som skapar ekonomi i det här framförallt och som gör att vi sannolikt kommer få ytor lättare än andra, det är att vi kan tillföra eller föra tillbaks den överskottsvärmen då i det här fallet i fastighetens befintliga borrhållssystem. Där såg ni också på filmen. Vi har några riktigt bra partners. Samhall, det finns ingen stadsodlare då. Det yrket finns inte. Det är faktiskt ett nytt yrke som ska skapas. Så efter ett möte redan 2012 med Samhalls vd så kom vi fram till att vi skulle samarbeta om att just ta fram en utbildning för stadsodlare. Så det är i alla våra projekt som vi kommer göra i Sverige, inklusive det här idénskrapan, då är Samhalls anställda de vi hyr in för att sköta anläggningen. Fabege äger DN-skrapan. DN-skrapan är en ikonisk byggnad i Stockholm. Få platser tror jag i Sverige som skulle vara mer lämpade för ett sådant projekt som vi börjar med där. Och där vi då har fått ta del av fastighetskillarna och deras kunskaper då om hur vi ska göra den här setupen. Då. Så det har varit väldigt bra och intimt samarbete där med. Vi är ju dessutom hyresgäster. Vi sitter på 22 våningen i DN-skrapan. Där ni alltid varmt välkomna om ni vill komma och titta. Vi har faktiskt live-stadsodling då på kontoret där vi odlar mat. Den som kanske ändå har varit viktigast i det här sammanhanget, det är ju kunden. Vem ska köpa maten? Och i det här fallet då så har vi utvecklat en modell med ICA Maxis handlare i Lindhagen. Där vi har haft ett jättetransparent samarbete och fått ta del av inköpspriser och annat. Då, så att vi vet att vi producerar rätt saker till rätt pris. Och därmed vet vi att vi kommer få avsättning för det här med fasta kontrakt i princip då. Här är också bara väldigt övergripande modellen då, att den svarta rutan där symboliserar då, det är inte Plantagon International AB vi pratar om, utan ett produktionsbolag vi startar nu i Sverige som bara har som uppgift att få igång den här typen av projekt. Och det är där vi bjuder in allmänheten då via den här crowdfunding-aktiviteten att investera och få vara med i den utvecklingen. Men det bygger på att vi får ytor och då är det fastighetsägare, utvecklare vi pratar med. De betalar vi förstås en hyra till för att få den här ytan. Men de betalar oss också för den energi vi återför till deras system. Det här är väldigt ovanligt och det anser vi är grunden till att få lönsamhet i det här. Om man inte återanvänder överskottsvärmen från artificiella belysning då, som man måste ha när man odlar under jord, då blir det väldigt, väldigt svårt att få ekonomi i det. Sen har vi en modell där vi försöker då sälja 70% till retail, alltså butiker, restauranger i närheten, och 30% till konsumenter. Och just i det här fallet som kommer se lite ekonomi kring sen, då är det i princip
alltså vi har 30% överkapacitet i det här systemet, så vi gör ett bra business case med 70% som vi då i princip har fasta kontrakt på. Här väldigt kort är utrullningsplanen. Vi började i år med att projektera då Denskrapan. Den ska vara igång nu i mars. Det är väldigt, väldigt spännande och det ser ut som vi kommer att verkligen möta de här målen vi har för energiåtervinning och även återvinning av vatten och näringsämnen. Sen ska vi direkt här nu börja prata om två ytor till som vi då ska få igång också under 2018, nästa år. Vi ska på möte nu på torsdag på ett annat ställe i staden här och titta på en källare. Så att det här formatet som vi nu har, det ser ut att kunna kopieras relativt lätt då till flera ställen. Så personligen tror jag att den här utrullningsplanen kommer gå snabbare. Och jag tror till och med att det kanske kan bli fler projekt. Nu är det en väldigt omogen marknad vi pratar om. Det finns inga konkurrenter egentligen att jämföra som är någon större grad. Så att det vi har gjort är att ta det här formatet vi har nu då i Denskrapan och den ekonomin. Och sen har vi då helt enkelt gjort en utrullningsplan då på 10 projekt. Och det man ser då, det är ekonomin i det här då. Och det som är lite slående då, det är att det höga marginaler då, trots att vi faktiskt bara använder 70% av ytan. Men vi har tagit med alla kostnader. Så att vi har verkligen försiktighetsprincipen här att räkna högt på kostnader och relativt lågt på intäkter. Och som sagt var, det är en omogen marknad, så investeringen i det här också är... Det finns liksom ingen affär att åka och köpa stadsodlingsutrustning i, utan den kunskap vi har byggt upp gör att vi kan ta fram en setup själva och köper in den teknik som passar bäst just vid det här tillfället då. I det här fallet så är det massa pelare i den här källan, så då har vi hittat en utrustning i USA som vi tar hit och sätter in. Men det kan lika gärna vara något som produceras i Sverige eller Danmark, det spelar liksom ingen roll. Och där tror jag också vi kommer se en prissänkning kanske på 20-25%. Så att det kommer att vara lönsamt att vara stadsbonde framöver. Det kan man nog konstatera. Det här är också ett sätt att försöka göra en värdering på det här. Och återigen, det finns ingen branschstandard. Men vi har utgått från den vedertagna modellen då, Enterprise Value for different multiples och NPV WACC på 15%. Och då ser man också att värdet är rätt högt. Vi har lagt oss mellan 4 gånger och 5 gånger slutvärdet då år 4, där det står 29 miljoner 677 000. Det gångrar man då med 5 i den här modellen, får man 148 miljoner och sen lägger man på unlevered cash flow för de andra åren. Och sen tar man då och tar ett 15-procentigt avkastningskrav egentligen. Det är ju ganska högt. Och det blir ändå den här typen av värdering då. Så att sannolikheten att det här är ett lönsamt projekt att investera i, den är, skulle jag vilja säga, hög. Och det här är lite sammanfattning. Som sagt var, trender, efterfrågan är hög på stadssolare produkter. Det var en liten, liten notis som kom ut i en liten, liten tidning i Stockholm om det här projektet för ett år sedan. Och då blev det ett stort uppslag i DI som det var väldigt mycket faktafel i. Men det skrivs väldigt mycket om väldigt små projekt. Det vi adresserar, det varför vi går ut, det är att öka självförsörjningsgraden i Stockholm. Jag hade ett borgarråd från Miljöpartiet hos oss i förra veckan. Och hon frågade om det ens var möjligt att göra Stockholm självförsörjande på grönsaker och örter och kryddor. Och det gör det faktiskt. Om man använder sig av den här typen av setuper och bygger lite större anläggningar, så kan man producera väldigt, väldigt många ton mat på väldigt liten yta. Det är det stadsodling går ut på, att stapla odlingsbar yta på varann egentligen, så att varje kvadratmeter då blir väldigt, väldigt effektivt utnyttjad då.
sista bilden vill jag bara visa, för det här tangerar både matsäkerhetsfrågan i världen men också utvecklingen av smarta städer. Det som är spännande när man sätter maten i centrum för det här, det är att man måste involvera alla delar i hållbar stadsplanering. Man måste prata med vatteningenjörerna, transportmänniskorna, avfallshantering, arkitekter, ICT, allting hänger ihop. Och man måste jobba en integrerad projektmodell. Vilket utvecklingen av vårt eget system har bevisat i samarbetet med Sweco, som jag har 8 separata bolag som jobbar väldigt isolerat dagligdags, men i vårt projekt då var tvungna att varje dag egentligen sitta i ett integrerat projektmöte för att lösa sakerna efterhand då. Så Plantagon har unik kompetens som har utvecklats sedan 2008 att lösa framförallt energifrågan kopplat till energi eller industriell produktion av mat i städer. Och det är det vi nu vill bjuda in allmänheten och jättegärna er till att investera i och ta del av dem. Kan bara avsluta med det också att Plantagon är ett bolag som fokuserar väldigt mycket på hållbarhet. Vi har som första bolag i världen etiska ramverk i vår bolagsordning och även i föreningen som också heter Plantagon som är en delägare av företaget. Just för att öka tidsperspektivet i näringslivet. Snön smälter i norr på grund av ett ganska oetiskt beteende skulle jag säga många gånger i affärslivet. Jag kommer själv från bank och försäkring. Jätteglad att få gå över till mer hållbar verksamhet som jag tycker själv. Det är otroligt kul att få vara med om ett sånt här projekt. Och som sagt, för ju fler som engagerar sig i det här, ju fler... ju mer kommer vi kunna påverka staden också att verkligen ta till sig att stadsodling har en framtid och ska vara en naturlig del i hållbar stadsutveckling. Tack för mig. Ja, vad är det då som talar för en tillväxt av den här marknaden som ni är inne på? Det främsta, om vi tar Sverige framförallt, vi har även gjort undersökningar faktiskt i Singapore och USA, men vi har tillsammans med de största matkedjorna i Sverige gjort undersökningar som visar att efterfrågan på den här typen av produkter är jättehög. Och faktiskt högre än ekologiskt odlade produkter. Så att det är viktigare att det är närodlat och härodlat verkar det, så att man faktiskt vet var maten kommer ifrån då. Och sen det jag hänvisade till lite innan här, det är om man ser de här hemska scenarierna i världen med vattenbrist och så vidare, så kommer städer behöva se matproduktion mer av en infrastruktur, alltså som en del i en infrastruktur. Och det tror jag också är något som kommer driva på det här. Hur stor del då av den totala marknaden kommer man kunna odla i stan på det här sättet, tror du? Ja, då finns det många som säger lite olika saker. Men det är flera internationella aktörer ändå som menar på att 10-15% av all salladskryddodling bör faktiskt ske i staden. Och som jag försökte säga lite fint här från början också, det är inte att det traditionella jordbruket ska ersättas av det här, utan det är ett komplement, för att vi behöver verkligen mer odlingsbar yta. Och det är därför stadsodling har en plats överhuvudtaget. Annars är det ganska onödigt att börja odla mat på det här sättet i städer. Då. Avokado? Kan man odla avokado på det här sättet? Som ni du gör? Kan odla i princip vad som helst. Eftersom det är en kontrollerad, totalt kontrollerad miljö. Men om jag skulle sätta in ett träd i DN-skrapan exempelvis. Då är det ganska dålig avkastning på det. Produktiviteten är låg. Men det går. Det går också att odla alger, som ju en annan talare här hade. Fiskodling är också något som vi tittar på. Kombinerar man fiskodling med grönsaksodling, som man mycket väl kan göra i DN-skrapan, då kallas det för aquaponi. Och då ger fisken näringen till växterna och växterna rensar vattnet. Så det är ett väldigt intressant symbiotiskt system det också. Då. Ja, har vi någon mer fråga? Ja, där borta börjar vi, tror jag.
Jag vill gärna fråga att hur näringsrik är maten som inte sett sål någon gång? Hur näringsrik den är? Ja. När man odlar mat så behöver man 16 olika näringsämnen. Och de näringsämnena, de köper man i det här fallet i DN-skrapan. Och sen tillför man de näringsämnena i vattnet. Så att växterna får den näring de behöver naturligt ute i naturen. Men kanske faktiskt ännu bättre än den naturliga miljön då. Så att det är väldigt bra näringsriktig mat. Och även om det då är artificiell belysning som många kanske vänder sig mot, att det inte är den riktiga solen, så är det just det ljusspektra som maten behöver. Och ni kanske har sett flera sådana här anläggningar på TV där man har ett rosa skimrande ljus. Det är något som vi inte förordar, för att då är det bara blått och rött. Vi menar att man också ska ha grönt i. För det påverkar kvaliteten på maten. Och då blir det ett vitt ljus helt plötsligt. Och det är mycket bättre och arbetsförhållanden. Så alltså mycket mer bekvämt för en människa att vistas i det ljuset. Ja, jag undrar, ni använder ju er av belysning då, alltså lampor och sådär. Men går det inte åt väldigt mycket energi? Är det kostnadseffektivt det här? Det är helt rätt, och det har varit den största problemställningen att lösa när det gäller stadsodling. Vem som helst kan faktiskt odla mat hemma. Om man bara har LED-belysning och en skål med vatten och lite näring där i, så kan man få det att växa. Men det är just det vi adresserar, återvinning av energi. Så att den här modellen som schematiskt visades här, den bygger just på att vi betalar en hyra för ytan som vi vill ha och komma åt då för att börja odla. Medan fastighetsägaren får betala för den energi vi för tillbaks. Växten tar bara upp 1% av den energi som alstras från LED-belysningen. Och vi återvinner ungefär 70% av den och för ner den då i borrhålen. Och då blir det faktiskt mer ekonomiskt hållbart för fastighetsägaren att hyra ut lokalen till oss med den här typen av anläggning, än om det var som det var tidigare i DN-skrapan, då var det ett tidningsarkiv. Så jag tror det är nyckeln. Det är helt rätt fråga för lönsamheten i en sån här affär då. Och det har vi löst. Mm. Har vi en fråga till här? Mm. Jo, dina siffror bygger ju helt och hållet på vad du har för försäljningspris på de här grönsakerna. Och det här är ju en premiumprodukt. Men jag undrar, hur mycket dyrare är den än en motsvarande influgen grönsak från Andalusien till exempel? Jag kan inte svara på just därifrån. Men den studie vi fick göra tillsammans med ICA Maxi Lindhagen, den visar att vi än så länge behöver gå på de här högvärdesprodukterna. Så att det är typ basilika, koriander, dill och några till som har ett högt försäljningsvärde. Och jämför vi produktionskostnaden för ett kilo sallad i den här stora anläggningen som har i Linköping, då är det 500 ton som vi odlar per år. Då kommer man ner en produktionskostnad på ungefär 20 kronor. I den här anläggningen i källaren, då ligger det runt 70-75 då. För sallad. Kommer man ner på kryddor och det, då är alltså kilopriset för basilika och annat, när man studerar det, då är man uppe i 800-900 kronor kilot i affären. Nu är det sällan man köper ett kilo basilika, men det blir väldigt många påsar basilika i en sån här anläggning då, så att det gäller att välja rätt grödor. Men som jag sa också, så är det ju förstås att utveckla det här nu, att få ner investeringskostnaden så att den blir ännu lägre och blir ännu mer effektiv när det gäller energiåtervinning och så vidare. Då kommer man ner i produktionskostnad, och då kan man också gå in i andra lägen i supply chain-modellen. Stadsodling bygger väldigt mycket på att man producerar och säljer helst på samma plats. Ser man den svenska supply chain-modellen då, som vi har studerat, då är ju odlaren oftast då utanför staden eller i ett annat land, och så transporteras det då
till staden och sen är det fyra mellanhänder ofta innan det når slutkonsument. Och kostnaden för den supply chain-modellen, den är väldigt hög idag. Så det gör också att det här blir en logik i att det faktiskt blir lönsamt. För man drar ju ett streck över den och producerar och säljer på samma plats. Så den här 70-30-uppdelningen som vi hade, den gör ju att säljer vi direkt till slutkonsument, då blir ju hävstångseffekten på just den delen man säljer väldigt hög. Tack så mycket, Plantagon. Tackar.